tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Att jag ville synas. Ja. Jag får lite uppmärksamhet. Sånt har jag aldrig brytt mig om i mitt liv. Eller? Jag är så nöjd med. Eller? Är det en slump att vi alla tre står här? Att vi har ett stort behov av att få synas? Hur har det sett ut när du har vuxit upp, Isabella? Jag har varit tvärtom när jag har vuxit upp. Jag hatade uppmärksamhet när jag var liten. Värsta jag visste. Jaha, varför då? Jag ville här sitta i ett annat rum och rita för mig själv. Tyckte inte alls om att vara bland massa andra människor. Vill du bli Lucia i skolan? Nej. Nej. Verkligen inte. Jag tyckte inte alls om uppmärksamhet. Asperger, jag säger det. Du har en diagnos varje dag på henne. Men sen så blev det väl någon slags sådär... Jag kan fortfarande vara sån ibland att jag inte tycker om att stå i centrum. Mm-hmm. Men det är samtidigt... Jag tror att det är under kontrollerade former. När jag själv bestämmer när det ska ske, då tycker jag om det. Inte när det blir... Så att man går på en fest... Att det blir för mycket uppmärksamhet på mig, det gillar jag inte. Typiskt så här kontrollbehovsfeeling. Mycket, ja, ja. Jo, absolut. Du skulle hata att bli uppdragen till en trollkarl på en scen. Nej, men det skulle jag absolut kunna göra. Fast ändå lite jobbigt att inte veta vad fan, han ska ändå göra narr av dig, garanterat. Nej, det skulle jag nog vara okej, jag vet ja, men inte. Men lägg av, du skulle bli irriterad. Okej, okay, jag skulle tycka det var skitjobbigt. Vad säger du, Jakob? Jag tänkte på det, du skulle ju kunna sitta och underhålla på en efterfest hur länge som helst om du själv fick bestämma lite vad som skulle hända. Men frågan är just det här uppdragen till trollkarl är nog inte din grej. Nej, mycket mer min grej idag än vad det var för kanske 8 år sedan när jag inte förstod vikten av eller hur stort kontrollbehov jag hade. Idag kan jag mer slappna av och tänka, jag kan ändå inte kontrollera det här. Jag får väl bara liksom höra vad han har att säga och vad han vill trolla bort då. Så får vi väl se. Inte försöka kontrollera situationen, men absolut att jag tycker att det är mer obehagligt att till exempel vara gäst som jag var hos Filip och Fredrik än att jag står och själv ställer frågorna, för då vet jag ju vad jag ska fråga helt enkelt. Ja, då har du koll. Ja, då har jag koll. Men i dagens Instagram, Twitter, blogg, Facebook-värld så har man väl aldrig fått så snabbt resultatet på om folk gillar det man gör eller inte. Ja, men precis. Snabbt som skjutsingen, ja, det är folk som likar eller skriver skit om det. Eller, det är små quick fix som man slänger sig med. Och det finns ju, jag kan ju titta på Twitter till exempel, så ska jag ganska snabbt urskilja vilka som har det här enorma behovet av att synas, få bekräftelse, älskas inklusive mig själv. Jag är ju på Twitter liksom, och jag tror att man är det av en anledning. Även om jag inte är en frekvent twittrare, så tror jag ändå att det kan bottna där för många. Men kan inte ni någonsin bara tröttna på det? Jag kan få sådär att jag bara vill stänga in mig med en papperspåse på huvudet och aldrig träffa någon liksom. Så. Nej, riktigt så deprimerad är jag nog inte. Nej, okej, men du, Jakob, du har väl också varit en människa som på något har sett till att synas. Ja, men jag var ju när jag märkte i skolan att det var roligare att säga något så här, jobbigt då för läraren. Det var roligare att säga något så hela klassen skrattade än att svara rätt på frågorna. Ja. Då fick jag ju kickar av det. Just det. Att käfta emot, säga något roligt, ramla på stolen, gå fram och vässa pennan. Hela det här jobbiga, störiga som man inte vill ha i ett klassrum. Var vässa pennan roligt eller? Jag kunde gå 10 gånger och bara, nu är den där vässad eller? Nej. Men sluta. Var du en sån dryg? Sakta. Ja. Oj, det hade jag inte kunnat tänka mig. Bara för att jag visste att då kommer folk fnissa så här, nu är han där igen och visar pennor. Och den här läraren hatar det. Då jävla skulle jag visa pennor. Du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion.